Hejsan! Du har kommit till en video om akvarellmålning och idag tänker jag visa dig hur jag tänker när jag förenklar blommor till mina akvarellmålningar. Det är jag som är Åsa Sjölander och här ser du mig i min trädgård där det finns mycket fint att titta på. Om du ska måla blommor för första gången så råder jag dig att ta någonting som du tycker ser enkelt ut till formen. Och något där du kanske redan har färgen på din palett så att du slipper blanda till den. Här plockar jag lite blåklint och jag passar på att titta hur den växer. Drömmen är ju att kunna sätta sig vid målarbordet och bara måla blommor rakt upp och ner. Men innan vi kan göra det så är det en god idé att studera blommorna och det är det jag ska göra här. Jag börjar med att kontrollera formen på själva blomman och kronbladen. Den här ser ju faktiskt ut som en rektangel från sidan. Sen tar jag mig en titt på stjälken. Hur är den formad? När delar den sig? Och var sitter bladen? Vilken form har bladen? Och sen var är knopparna? Om du vill kan du även titta hur blomman ser ut underifrån och även ovanifrån, beroende på vilken vinkel du ska måla blomman i. På den här klöverblomman så är ju själva blomman formad till en boll. Vi ser att den är rosa-lila och bleknar till vitt och det sitter små gröna blad direkt under blomman. Och skaftet fortsätter ner och vinkeln förändras lite grann när den delar sig. Och så är det 3 blad med jämna mellanrum. Den här blomman är jag osäker på riktiga namnet så jag låter bli att säga det så inget sagt. Den har en ganska rak skälk och sen sitter bladen varannan så här. De sitter inte parvis. Sen har vi några blommor på just det här exemplaret högst upp här. Och alla de här lila grejerna, kronbladen, de har en och samma riktning så de hänger liksom bara åt ett håll. Och sen finns det små tentakler på ändarna av bladen så att den kan hålla fast i någonting annat. Jag ber om ursäkt för mitt fattiga blomtermsspråk här, men jag tror att du förstår vad jag menar. Nu när jag ska måla blåklinten så kan jag börja med absolut enklast. Här har jag gjort en rektangel. Och jag skulle faktiskt kunna måla rektanglar. Och så förstår man vad det är när man lägger till skaft och blad och sånt där. Och jag kan testa lite andra former. Skulle jag hellre vilja ha en båtform. När jag hittar en form som jag gillar så kan jag fortsätta att bygga på den. Här lägger jag bara på den där gröna klumpen som är under blomman. Rödklöven är, just den här är inte så rund, men om jag målar en cirkel så här så skulle jag ändå förstå vad det är för någonting om jag målar den samtidigt som rektangeln i en förenklad målning. Men jag kan också experimentera med mer oregelbundna former och försöka efterlikna just den här blomman som jag har plockat. Så beroende på vilken nivå du befinner dig på så kan du lägga till detaljer eller förenkla så mycket det bara går. Här gjorde jag en första enkel variant och sen gör jag en till där jag försöker att göra den mer organisk och lägga till mer detaljer. Men jag märker ganska fort att det där har inte jag tålamod med utan jag kommer måla så enkelt som möjligt. När det kommer till färgval så började jag automatiskt att måla blåklinten med ultramarinblå. Och den drar lite grann åt rött om man jämför med andra blåfärger som jag har. Här använder jag Winsor Blue, kallas även Ftaloblå hos andra leverantörer. Och då ser vi att den drar mer åt gult.
Den ser mer ut som färgen i svenska flaggan. Och det kan ha stor betydelse vilken färg man väljer till blomman. Om man ska fånga dess karaktär. Nu har vi kommit till klövern och då provar jag en standardröd. Windsor Red och den är för gul, så provar jag Quinacridone-röd istället. Och den är mer rosaaktig. Men det är fortfarande för rött så att säga. Så jag provar Opera Rose som är en chockrosa färg. Och den är mycket bättre. Men det är till och med här så att jag skulle vilja blanda i lite mer blått. Så jag tar lila färg och blandar i den här rosa. Då börjar jag närma mig rätt färg här. Om du har kommit lite längre och vill måla mer detaljerat så skulle jag fokusera på att försöka kopiera de här små blombladen, kronbladen med din pensel. Alltså att göra avtryck med penseln som efterliknar blomman så mycket det bara går. Och med klövern så är det ganska enkelt, det är små streck. Och så fortsätter jag med bladen och skaftet. Och här kan du se att jag gör skälken för tjock och det beror på att jag har en för tjock pensel helt enkelt. Därför är det bra att göra sådana här skisser i förväg för att se vilka misstag man gör. Så kan man undvika dem när man väl ska göra målningen sen. Här droppade jag i lite brunt för jag såg att det fanns i blomman. Och sen är det ju skillnad på färgen på över- och undersida av bladen. Översidan är betydligt mer gulgrön än den matta undersidan. Och sen har vi blåklinten och då arbetar jag egentligen på samma sätt. Jag gör avtryck men de här avtrycken har en annan riktning än klövern. De går liksom i alla riktningar. Till den sista blomman så kommer jag ihåg att byta till en mindre pensel för att få den här slanka skälken.
förslag till komposition är att du bara målar blommorna rakt upp och ner. Här har jag valt ut 3 olika sorter. Och sen är det en humla där jag lägger en länk till Maria Rasinskas video om hur man målar humlor i beskrivningen under, så kan du hitta dit också. Och här är det bara 2 blommor som är väldigt fina tillsammans. Här har vi blåklint och klöver. Jag råder dig att göra längre blomskälkar än vad du tror att du behöver. För på så sätt kan du beskära bort dem sen om du gör något misstag. Märk väl att alla blommor inte är högst upp utan det är några längst ner. Och sen sprider de sig över hela pappret. Och glöm inte blad och knoppar i din komposition. Jag hoppas att du hittar blommor i din trädgård eller i närmaste park och har lite kul med den här övningen. Nästa video kommer ut om 2 veckor. Genom att ladda upp videor varannan vecka framöver så kommer jag kunna ge dig lite längre och mer djupgående videor som den här. Ha så kul med måleriet så ses vi snart igen.